Tjena allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Och idag är det faktiskt dags för en jobbtips väg till toppen. Det var sjukt länge sedan vi laddade upp, ungefär en månad sedan. Men som ni vet så har jag inte haft så mycket lust att spela in video och sånt. Men nu är det i alla fall en ny episod av jobbtips väg till toppen. Och som ni ser så har vi köpt Mertens precis, en ny offensiv mittfältare. En väldigt bra billig offensiv mittfältare enligt mig. Ganska kort, men han är riktigt snabb och bra med bollen. Han kostar 2500 coins, vilket lämnar oss kvar med 700 plus det som vi säljer Hamsik för. Så vi borde få upp tryck 1 och 5 och sen så ska vi spela två matcher idag. Och vi spelar fortfarande division 8 om jag inte minns helt fel. Men nu ska jag inte snacka så mer, nu går vi rakt in i matcherna. Så här har vi alltså första motståndaren som har ett riktigt svettigt Premier League-lag med Dumbia på topp. Fy fan vad man möter han i den här birthday-turneringen, det är helt otroligt. Nu då Jovetic. Filippa Andersson. Oh! Mertens! Jovetic! Nej, vilken räddning av De Gea! Direkt, riktigt bra passning av Mertens. Trodde Jovetic skulle göra mål där, men riktigt bra räddning av hans De Gea, fan. Inte mitten. Så ja. Mertens vänd. Mertens! Uff! Alltså De Gea, kom igen! Snälla, hur fan kan han inte slå en bättre pass där? Ah, Dumbia! Vad gör du, Abate? Vad gör du? Oh, men varför gör Abate? Varför ska du tackla sådär för? Herre Jusses, vad fan gör du? Jag håller ju in B för att han skulle dra ner honom. Vad fan gör du? Nej men, Abate, vad fan? Abate, vad håller du på med? Allt är ditt fel, Abate. Åh herregud, Abate, du är fan sämst i klassen. Allt är ditt fel, Abate. Vad fan håller du på med? Två mål som orsakas av Abates jävla dåliga försvarsspel. Kom igen. Vad är det som händer med försvaret? Oh my god, alltså vad tur jag har. Alltså vad fan, den här killen är inte ens bra. Och så blåser du av domaren. Vilken jävla halvlek. Vi ligger under med 2-0. Den här killen är fan sämst. Hans De Gea är fan bäst i världen. Jag vet inte fan, vi måste göra tre mål för att komma tillbaka i den här matchen. Helvete. Nu då Jovetic. Kom igen Jovetic, don't let me down. Jovetic, så är 2-1, 57 minuten. Vi reducerar, kom igen, två mål upp bara så vinner vi den här matchen. Jag tror vi kan göra det, jag har gjort en sjuk match för honom. Han räddar för allting jag skjuter. Men nu är Jovetic i alla fall 2-1, kom igen, nu gör vi några mål till. Jovetic, ej domar, straff. Rött kort, såja, nice. Det borde vara rött kort på Kompany också. Såja, rött kort på Kompany, vi har straff också. Kom igen, fucka inte upp där Anton. Vi ger inte Jovetic, vi tar med Jovetic. Vi går gamla vanliga. Top left. Top left och vi gör mål. 2-2, så jävla underbart. Så jävla rättvist, kom igen, nu gör vi ett sista mål. Nu tar hem den här matchen. Nainggolan, sätt den på Jovetic. Och Jovetic nätar, vi vänder den här skiten runt. Jovetic med ett hattrick i andra halvlek. Helt sjukt, Jovetic, din jävla legend. Aj, det där är inte bra, det där är inte bra alls. Nainggolan kommer in och tankar den där, för fan vad snyggt. Sätt den på Jovetic igen då, Jovetic. Jovetic, 4 mål, helt otroligt, 4-2. Jovetic vänder den här skiten runt. Vi kör honom en rage quit här på G också, ska ni se. Och där kommer alltså rage quiten, Jovetic, din jävla legend. 4 mål i andra halvlek, gör så att vi vänder den där 2-0 underläget. Och går ut med fanan i topp. Fy fan vilken prestation av Jovetic. Herre jävlar. Och här ser ni grabbar. Jovetic med 4 mål. Helt jävla otroligt. Och vi får alltså 477 coins för den där matchen. Så nu borde vi landa på dryga 1 och 2. Ska vi se om Hamsik har sålt också. Men som ni ser så vinner vi matchen med 4-2 efter en rage quit. 4 mål i andra halvlek av Jovetic. Jovetic är fan den bästa striken på hela spelet. Och som ni ser så landar vi på 1950 coins efter den där vinsten. Plus att Hamsik har sålt. Och så här så ligger vi till i den här säsongen. Vi har tagit 6 poäng på 2 matcher. Vi behöver 15 poäng för att ta titeln. Och 12 för att uppflyttas. Men vi fortsätter köra. Vi kör sista matchen för avsnittet. Och så här ser som sista motståndarens lag ut. Ett helt Premier League-lag med Daniel Sturridge som center forward. Ser ut som ett helt okej lag. Rätt sekt bakåt. Zabaleta, Terry. Så förhoppningsvis så kan vi kontrollera med pace och vinna den här matchen också. Och Jovetic tar bollen direkt.
Bollen till Mertens gör mål efter 1:23. Jäklar, det där gick hur snabbt som helst. Jovetic tar bollen av hans Schweinsteiger, tror jag var. Passar bollen till Mertens som får med det lite snyggt liksom. Men 1-0 efter 1,5 minut, riktigt snyggt. Bra avslut av Mertens, som jag sa, en riktigt billig och bra offensiv mittfältare. Hej domaren, straff. Solklar straff. Jävligt nice, jävligt snyggt gjort av Jovetic faktiskt. Vi får en straff alltså i 37:e minuten och ser om vi kan förvalta den här. Och vi sätter den alltså 2-0 efter 37 minuter. Välförtjänt, den här snubben är helt okej på spelet, men han kommer liksom inte riktigt fram. Sätter den på Jovetic, så ja. Kollar runt den, så är Jovetic så jävla enkelt. Två målskytt efter 42 minuter. Jävligt schysst, Jovetic on fire just nu. 6 mål på 2 matcher, herre jävlar. Ja, ah, det där gör han fan snyggt alltså. What the fuck? Hur kan Perin inte ta den där bollen? Juan Mata bara blästar upp den i nättaket. Men den där borde fan Perin alltså hålla på första, helvete vad dåligt. Ah, jag sålde mig alldeles för lätt där med Abate. Fan vad dåligt försvarsspel. Han bjussar på Jovetic hattrick. Han bara passar ut bollen, jag vet inte vad han gör med målvakten, men vi tar bollen i alla fall, gör 4-1, det är fan game over där. Jovetic med hattrick igen. Snälla, inte rage quit. Nej, ingen jävla rage quit igen, snälla. Men vad fan, varför rage quittar de? Vad fan? I alla fall, Jovetic gör ett hattrick igen, Mertens gör också en mål. Vi får alltså 406 coins för den där vinsten, så ses vi snart när vi ska kolla på laget. Okej, det gör att vi landar på 2386 coins. Och vi har alltså 9 poäng nu. Vi behöver 15 poäng för titeln. Då får vi 4000 om vi vinner titeln. Så det är vad vi strävar efter att göra i nästa avsnitt. Så då kommer vi att landa på kanske dryga 7-8000. Så ni får jättegärna lämna en spelare som ni tycker vi ska lägga till laget för dryga 7-8000. Så här ser alltså laget ut just nu. Vi köpte Mertens till det här avsnittet. Riktigt bra spelare. Men om ni gillade videon får ni hemskt gärna trycka på gilla-knappen. Är ni nya till kanalen får ni hemskt gärna prenumerera. Lämna en spelare också som ni tycker vi ska köpa till laget, för jag vill ha era åsikter in i den här serien. Men annars får ni också bra killar, så ses vi på nästa stream eller video. Ha det bra, tja!